Det är som på min pappas gård till exempel. Där har de jättesvårt att få ihop det. På grund av de höga skatterna. Simon, är det något du vill dela med resten av klassen? Den här frågan är jättekonstig. Varför säger man skatteflykt och bidragsfusk? Det är okej när rika fuskar, men när fattiga gör det så är det fett skevt. Men som din farsa, vet du hur mycket han får i EU-bidrag varje år? Fan, jag bara din pappa. Jag vet ju vilka de största bidragstagarna i vårt land är. Simon! Jag tycker det är bra det du sa där. Jag tycker det är bra det du sa där. Lisa med dem. Skojar du med mig? I'm calling the cops if you don't leave! Du, vi måste prata om rodden. Vad fuck är det problem? Säker du något? Det är bara nu när prins Wilhelm börjar skolan. Du tror att jag är? Jag vill bara ha mina fucking pengar. Nej, men du kanske är lugn med att alla vet det. Vadå? Att du är punk. Jag gör det. Jag vill ju liksom hänga med dig ändå. Med mig och mamma här. Ge mig din lul. Men vad fan säger du? Kan du chilla? Kära lunchen är inte för extern. Utan för de som bor här. Jag vill ha mina pengar! Fattar inte du det? Du fucking skämtar. Switch out my side like to get any lane. Switch out my clothes, I kill any pain. Där ute inte skulle höra. Är det coolt eller? Shit. Jag tänker inte skydda kungahuset bara för prinsen fuckar upp. Eller så gör han om det också. Fan vet jag.